För vad säger jag, fattar inte bara allting hände på en gång och vi var där och de var där. Så vi var asmycket folk där hela tiden med, på det andra berget. Vi tar här, lotar och söker till det. Det kan vi göra. Alltså jag har gjort det någon gång förut, det är inte så dumt, det är för sig. Kommer vi in lite så här lagom till alla lite halvskadade och sådär liksom. Ja men precis, exakt så. Men det är verkligen så alltså. Det är filmarna, det är skitbra ju. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Nice Black Shadow. Okej, kolla för honom så kommer vi oss alltså. Känner det där blir värsta. Men för sig, det är sant. Alltså det finns ju ändå helt okej med hus. Jag testade det någon gång i någon video alltså, och droppade liksom till ifall det var värt det. I videon var det inte värt det, men det kanske på feta flytet idag. Nu kör du du oss också, tror jag. Ja, har man tur. Kan du ändå hitta 6 för kista här? Det är sant. Alltså jag har ju fått en fet start redan. Fick en lila bolt, lila dricka och en blå burst. Ja, men det ska man väl lite klaga på kanske? Nej, det är nice för oss. Det är bra skit. En scar och bandage där. What? Det är sjukt. Det är nice. Här finns ju en basketplan med, för jag antar att du ska sätta basketbollar i dem också. Ja, du, det ska jag. Jag glömde bort den. Det var ju 5 stycken som ska ta, va? Ja. Nice. Du, jag kommer. Just den på här sidan. Japp. Yep. Får se hur lång tid det här tar sen. Vad är hemligheten? Hur gör man detta liksom? Du ska sikta lägre än vad du tror att det är, om man säger så. Det är så. Åh nej, vart min basketboll typ längst bort? Nej. Nej, jag där. Första mannen, jag är naturligt proffs. Klappat och klart, det är just det. Jag har tur jag har alltså. Det ligger blå drumgun och blå AR här inne. Det gör det. Jag springer på 2 stycken blå burst här, så jag kanske... Det är bara att välja att vaka. Ja, men eller hur? Alltså, du kan ta min lilla bolt för dig. Jag vet inte hur mycket jag gillar dem alltså. Absolut. Jag tänker inte tacka dig. Finns det en kista där borta, sån, eller? Ja, jag såg en blå. Mini slår ju målet. Oh, nice. Stor dricka åt det där så kan jag ta minisarna. Ja, där har du bolten. My man! Jag går och checkar kistan så jag får hitta något bra. Det gör det. Kom igen, kistan! Hej, chugg! Chugg, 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 chugg. Alltså, chug, verkligen. Chug. Jag ska bara langa första fotbollsmålet där, verkligen. You can do it! Nej! Nej. Kolla där då! Jävla sopa. Hej, hej! Jag är faktiskt naturligt basenproffs alltså. Tjena Isak! Okej, tack så jättemycket Black Shadow. Nu har vi typ allt att behöva. Ja, tycker jag. Let's go, let's go, let's go! Lägg upp! Alltså jag har alltid velat göra det, bygga ett litet hus utanför kartan typ nu. Bygga ett hus alltså, utanför kartan? Men kolla, man bara bygger ut här så bygger man det som man bygger på en dal där nere med typ trä. Det är kul! Bygga till det där utanför. Ja men typ alltså, och sen så bara så här, 2 pers kvar, då man bara är den sista killen man letar. Så bara sitter man i sin stad och chillar, kommer aldrig hitta. Alltså ifall det skulle funka, det vore ju sjuka sånsigt. Det hade varit så jävla roligt. Nej, jag ska testa det någon dag sen, jag är taggad. Nu kör vi. Okej, okay, 2 ammo boxar, 3 ammo boxar har jag. Jag är fortfarande 2000 challenge alltså. Nej. Folk är trött. Det är det alltså. Jag har ju 4 C4 för vi ska göra någon dag jobbig. Ja, det är lite långt att kasta dem bara. Kobe! Kom ihåg, jag är basketproffs man. Det är lugnt, jag läser. Ja, det är klart. Aj. Någon typ träffar mig ensam. På höger och vänster sida. Okej. Jag måste ta lite trä här innan så jag inte har någonting typ. Det är många teams här, det är bara typ 2. Jag har bara sett 2 pass faktiskt. Nej. Okej. Okay. Jag blir träffad. Ja, jag blir träffad. Så jag har en chug eller? Nej, jag har heal och en big så jag kör med det så länge. Okej. Okay. Jag ska bara ta lite mer grejer så kommer jag. Gör det, gör det. Okej, okay, vart är folket? Vart drar vi? Jag kan ju gå och bomba någonstans alltså, men... Nej, det är 2 lagar. 2 stycken i Trump och en typ L-husen någonstans.
Det är asbra för sig. Alltså. Jag kommer mot dig. Jag är lite efter nu, bara så du tänker på det. Yes, yes. Skynda så nu, för jag har dem på håret där. Eller har dem på håret, jag tänkte att jag snackar, men... Han är, alltså, den är precis under mannen. Ja, jag är hos dig med. Nice, brother! Ja, du fick andra, alltså, jag vet inte var jag hamnade i första fight. Alltså, allt bara hänt samtidigt. Jag bara, jag är i bitter av allt! Det var jobbigt, alltså. Jag chuggar här, så. Ja, vi är nu cykeln skött. Så jäkla var snipers. Ja, jag har ingen aning vad som hände där. Så jag bara, det var verkligen... Ja, men det kom grabbar och jag bakom dig med. Ja, men det bara hände. För jag trodde det först var två teams, alltså, men det verkar inte vara det, va? Eller hur? Nej, jag trodde med det var det. Jag trodde det var någon vid L-husen innan, men jag vet inte nu. Nej. Skulle kunna gå och checka, alltså, bara dubbel säkert, men... Ja, jag har ingen C4 kvar, så jag kan inte... Jag kan inte göra min process, alltså, spraya bort hela skiten, sen bara, clear, ingenting här. Det finns ingenting bättre att göra, så det är så jäkla nice. Ja, det är alltså, C4, det är det, men C4 är så jäkla dålig förut, sen så bara bäst i världen, faktiskt. Ja, typ. I alla fall på att spraya bort skit, alltså. Du, jag såg någon ta en rift där borta vid huvudet. Ja, men jag såg inte att försvann. Dusty, typ. Ja, precis, alltså. Upp till dig, hur är klubba? Det är mitten i kartan, det är det, så det kan bli mackad som skulle förut. Jag försöker snipa. Så är det bara. Åh, där var inte vi, va? Nej, jag siktar på dem som tog ur riften. Jaha, där. Jag såg, och det kommer fler, alltså. Det är fyra stycken som tar rift. Oh my god, men ska vi dra efter dem? Alltså, de är ju taggade. Ja, vi kör. De är ju typ nere i sjön nu. Eller... De är det, eller hur? De är på sämsta... Alltså, det är ju dödens ställe. Alltså, hela den här lilla floden där. Alltså, det är... Det är verkligen... Man är, alltså, man är inget att säga till dem. Man kan inte bygga. Man kan inte ta sig därifrån. Det är bara... Så jäkla utsatt. Uppe på berget. Ser du han? Vilket? South. Ja, där då. Pika då. Stå still. Han drog ut andra hållet. Det är så här, spelar som fotbollsmål och så bara, vilket håll ska jag gå? Vilket håll ska jag skjuta? Ja, typ. Är någon från salt i hållet där som också? Nej, lite för lågt. Men vart är de andra adressen då? Jag vet inte var de tog vägen riktigt. Tyckte jag så, jag tror jag såg två personer där sen. Med han i superhjälten. Jag är inte helt säker, det såg ut som en sån här med motcykel jämnet. Ja, just det. Ja, de fightas där, så. Ja, bara... Träffat. Nice. Och vänta, det är två grabbar som springer upp. De har byggt, okej, det är fyra personer nu. Jag är lite sent till festen nu, va? Ja, jag chansar, hoppas att hitta en launchpad, så jag kan ta den. Och se hur det går med den chansen. Ja, just det, man kan inte få dem i kista, va? Så var det. Nej, just det. En hoppar ner från berget. Var det en skulltrooper eller? Vet inte. En är kvar där uppe med. Åh, vi kan inte pusha dem riktigt då. Jag har ingen sniperskott kvar. Nej, jag har inget byggmaterial nästan heller. Nej, jag har bara 200. Alltså, ska vi skita det där? Folk ner i is med. Jag ser. Vad jobbig sits vi är i, alltså. För grejen är, vi har ju de där borta är ju säkert låga efter fighten, men de är ju bättre. Vi kan inte komma till dem. Nej, det är ju det lilla problemet. Åh, vilken träff! Träffade du mannen? Ja. Ej, vad sjukt att du där hoppade ner. Va? 220 meter, du är helt galen. Du är helt galen, du. Oh, jävlar. 44 på honom fick jag. Det är en skulltrooper, alltså. Är han där uppe eller nere? Han är mitten, det vill säga han är byggare. Ja. Åh, 44 igen. Åh, 22. Alltså, jag tar bort hela sköld, alltså. Jag vill typ aggra på honom, alltså. Det är fortfarande två där nere i sjön med. Är det? Men ska vi aggra på oss nu? Åh, en av dem dog. De är i fight, tror jag. Åh, knockar den här på andra sidan med. Åh, han skulltrooper eller? Nej, hans polare. Men båda är på samma ställe. Okej, men då pushar jag på mig då. Jag springer. Försöker bygga sån här grejen här vi kan, så lite skydd.
Ska vi ta berget ovanför dem eller? Lika ner det. Ja, varför inte? Nej, så får vi någon bakom också. Nej, det är så. Skulltruppen är träffad. Oh! Skulltruppen är träffad. Fickan. Berget på mot tilten här. Dödar de. Skulltruppen har slimmit död. Nice. 53 skott. En är taggad på berget över. Snyggt, mannen. Jag fattar inte vad som händer med Skulltruppens loot då. Allting försvann. Han ligger i luften alltså. Det är en granatkast där för vi ska ta dem, jag vet inte. Jag kommer upp till dig nu så har vi high ground. Ja, gör det. Alltså, jag avsvettar vägen här. Jag har inget byggmaterial kvar nu. Har inte. Jag har 820, kom. Nice. Jag är över dig nu. Ja, jag träffar. De blir launchpads. Ja, jag ser det. Jobbigt läge. Alltså, verkligen. Det är nej. Miss. Kan jag nå dem? En till träffad. Varför kan jag inte bara få ett HS på dem? Vad sa du? Varför får jag inte HS på dem? En och ett HP. Träffar han som fasiken. Så pushar de här när man fightas. Jag kommer inte att göra det. Men jag har ju alls mycket grejer till det. Alltså 8 träff. Topp. Någon är vid mig! Nej, det är inte vad den kommer. Jag hoppar ner. Fick han. Nice, man. Ah, shit, alltså vilka jobbiga snubbar. Ah, okej, du, vi håller... Var det någon snubb till? Snubbar? Nej, man kan jag tror liksom. Han var själv, va? Ja, ah, det såg ut som någon till där uppe. Jag bara, nej. Det är två eller tre stycken här borta på andra berget. Ah, okej, alltså jag röstar nästan skit i dem faktiskt. Ah, alltså, ja, vi kan bara stå här och vara jobbiga. Men vi har inget att komma med. Alltså, vi kan inte komma dit. De är dock i cirkeln, alltså. Men håll, vi hoppar upp på berget ovanför så vi inte har underläge, alltså. Kommer! Vad var det som mätt? Jag vet inte, var det inte du? Var det jag lät låt som någon som mätt? Jag har ingen aning. Du! Ja. Kanske gör det. Jag vet inte. Nej! Alltså, det, men du, hallå, det är typ 10 pers där borta, ärligt talat. Du har kollat så att det inte har någon launch på det. Ja, jag har ingenting. Inte ens en trap. Men ska vi dra dit? Alltså, jag har ju 14 skott med det. Det lockar ju alltså. Jag förstår det, man. Alltså, det dör ju folk hur mycket som helst. Kommer. Nice, mannen. Jobbigt läge på honom. Ja. Verkligen. Alltså, det är 7 pers kvar. Nu är det nästan värt att dra. För annars så kommer det bara... Fattar vad jag menar? Ja. Vi kan köra. Nu tycker jag. Åh, det var så nära att träffa. Ja, jag såg det. Alltså, fattar du hur mycket folk det är? Den åkte igenom, mannen. Jag ser 2 pers där. Ja, men det har varit typ 10 pers totalt där. Jag fattar inte. Och det är som vi sa. Åh, nej, han är toppe. Kom igen. Han håller dritt, alltså han är helt kritvit, mannen. Nu försvinner sköld. Ett skott till. Alltså, åh. Det är så jobbigt där. Men vi drar pushen då, eller? Ja, men det är så psykat. Vi sprang därifrån. Jag har stått där hela matchen. De, ja. Alltså, man har så nära på att träffa. Sen så är man en snubbe som ett HP. Han dör. Man bara, varför har vi ingen launch? Varför kan vi inte? Så mycket om och men. Ja, men det är så jobbigt. Alltså, inget funkar. Men hallå, nu har vi tar high ground. Jag bombar ner 14 stycken granatkastar skott. Och sen så bara ser vi som... För då tänker jag, då är jag körd efter det. Så. Gör det, man. Oh. Bara frågan om jag får bra high ground. Bara lobbar du. Jag går in på close. Han är högt upp. Ja. Han knockat. Ja, syns. Jag kommer till det. Vet inte vad han spolar. Jag har något under mig. Åh, nej. Det kommer en massa rockets också från ett annat håll. Jag finishar. Du fick vara där. Nej, han är kvar. Han är. Alltså grejen, han måste dö snabbt för vi måste hinna heal oss in. Jag vet. Så, då borta. Nice. Okej, okay, ta minisar, jag har 5 stycken här. Ligger spar här. Åh, du, jag tar den gärna alltså.
Jag tar upp en sån stor LMG alltså. Ja. Vart är det? Det är två pers kvar. Okej, jag ser. Nej, båda är där uppe. Så det är rätt. Du, när jag tappat min sniper, är du? Alltså, kan vi knocka någon av dem? Ja, tur. Jag tog ingen skad. Ja, bra. Däremot sitter jag. Okej, men han... Det kommer att rädda dig. Nej, det går bra. Det går bra. Alltså, grejen, jag märker inte någon sniper. Nej. Men är det där båda? Är det båda två eller bara en? Jag ser, jag har bara sett en alltså. Det är samma här. Jag tror... Nej, det är båda, det är båda. Nej, det är båda två. Båda de ser likadan ut, det är därför. Ja, nej, det har vi inte, nästan. Du, de pushar. Åh, jag träffade! Oh! Nice, var är han? Åh, det var riktigt nice. Han är... Du ser han pushar den där. Det är ballonger, Ja, där nere. Jag vet inte hur många raketer de har dock. Nej, det verkar vara ett par alltså. Alltså de är splittrade nu som in i helvete. Alltså riktigt splittrade. Det enda spolare gör ju. Medan den andra snubben är och lootar. Ja. Så att, han har dåligt HP, jag vet inte. Han spolar springer. Är båda där nere nu eller? Ja, jag vet inte. Nu för sig släpper lite av vårt haj. Du har inga granater. Granatkastare? Ja, jo, åtta sådana. Åh, han den lägre sniper. Lägre sniper. Jag kommer till dig. Nice, mannen. Så har vi sett. Men alltså, jag fattar inte hur många skott de har. Taggade honom med sniper. Åh, bra. Så att nu är båda säkert taggade alltså. Ifall de inte har gillat sig. Jag vet inte vad han pikar på riktigt. Han står där under. Åh, oh. Träffade han med. Nej, vad bra, mannen. Når mina skott. Du, de kanske gör det alltså. Oh, nästan. Fortsätt du. Jag pushar. Nej, jag når. Okej. Jag har åtta kvar. Nej, jag droppade ju dem till. Ja. Ja, blir inte knockad, mannen. Oj, jag slås. Nice. Bra. Han ser jävla rocket launcher är lite jobbigt. Jag fattar inte hur mycket skott han har, man är ju bara 12 max. Ja. Är du, de cirka. Åh, jag har 3 HP. Nej. Jag behöver hjälp. Skjut på han, allt vad du kan. Ja, den mannen. Nice, mannen. Nice, G. Vilken konstig, men nice matchen då. Det var jävligt konstigt alltså. För vad säger, jag fattar inte bara allting hände på en gång. Och vi var där, de var där. Så det var asmycket folk där hela tiden. På det andra berget. Men eller hur alltså?